Jostein, du får faktiskt fortsätta att prata nu, för att nu har vi kommit till ditt hemland. Det har vi, eller som vi ser i Norge, vi har kommit till Bergen, Nordens vackraste by. Där kommer Kristine Gulbrandsen ifrån. Hun 20 år, hun har varit med och skrevet sangen sin, sammen med Atle Halstensen och Kjetil Fluge, to andra bergensere. Og det er lyden og bildet av Norge som skal representere oss i Aten. Og for en gang skyld så synger vi på norsk. Vi har en vinner av norsk finale i Melodi Grand Prix 2006. Årets norske Grand Prix-vinner Kristine Gulbrandsen har på tross av sin unge alder allerede rukket å gjøre seg sterkt bemerket på den norske musikkarenaen. Allerede som treåring begynte hun i barnekor, og har drevet med musikk siden de to siste årene på heltid. Det norske folk har blitt kjent med Kristine gjennom en rekke TV-opptredener. Her er hun som pur ung 14-åring i programmet Syng med oss. Alle opptredene har gitt Kristine verdifull erfaring, og sammen med produsentene sine har hun skrevet mye av materialet på sine to plater. Hun debuterte med Surfing in the Air som 18-åring, og inkasserte raskt gullplate etter bare 3 uker. I 2004 kom oppfølgeren Moments. Ved siden av å ha et unikt sangtalent, så Kristine Gulbrandsen en ganske så vanlig 20-åring. Ja, kanskje bortsett fra en ting. Hun gal etter ting som går fort, som for eksempel fly. Melodi Grand Prix-seieren har allerede brakt Kristine ut i Europa, og hun håper selv at en god plassering i Eurovision Song Contest i Aten vil være med på å åpne nye dører for artistkarrieren. Ja. Och som vanligt efter ett nordiskt bidrag så ska vi se vad våra festivalstjärnor tycker. Söngurinn í þessu lagi är yndislegur, engilfagur rödd. Lagið byrjar vel, en það hjælt mér ekki allan tíman. Minnst eitthvað neginn það fer ekki neitt. En lagið býður upp á fallega og draumkennda sviðsframkomu þannig ég spennt að sjá hvað þeir munu gera á sviðinu í Aþenu. Ég held að Nostradamus verði 15. til 20. seti. Jag tror verkligen den här kommer att placera sig. Den här är mycket mycket bra. Vacker kvinna. Allting på sin plats. Den här tycker jag. Själva numret är det har en tendens till att ha ett gott omkvid, men jag syns att det blir drucknat i allt möjligt kor. Och så syns jag också det går för långsamt, hvis det inte skulle vara. Men jag tror hon kan få några irska stämmer. Och så syns jag att hon mangler power som som frontfigur. Desværre.
Den här låten tycker jag faktiskt är ganska fin och skulle kunna vara en outsider. Men efter att ha sett framträdandet så ändrade jag uppfattning. Tycker att hon är lite för blek. Önskar att hon skulle sticka ut lite mer. Hoppas hon tittar på det här så kanske hon ändrar det till Eurovision. Nej, dagarna sänder sån musik nerver ditt eget. Det går inte an ut. Nej, då. Du kommer till att sövna ut. Ja, nej då. Väldigt vacker. Vi börjar på nytt. Ja. Sån. Det är lite sån Secret Garden over. Det är lite sån folkmusik i pop. Och det fungerar väldigt, väldigt bra för mig i alla fall. Jag liker den väldigt gott. Och så är det att det är norskspråklig. Det syns jag är väldigt smart att vi står upp för det norska språket för en gångs skull. I fjol så var det en gäng med såna halvamerikanska glamrockare. I år så kommer vi med något helt norskt och med Haringfele och hela norska fjord och Norge överraskar igen. Älvrike. Ja. Ja, och då har det blivit dags för Nanne-juryns röster. Ja, jag älskade Nocturne när den låten vann. Det här är ju lite samma stuk fast jag tycker inte den här låten är riktigt lika stark, men tjejen sjunger fint och dessutom tycker jag faktiskt att vi svenskar är inte riktigt lika duktiga i den internationella tävlingen och ger Norge poäng som de alltid ger till oss. Så därför så ger jag den här 4. Åh. Oj, Men ja. Du gör det inte lättare för mig. Det gör du inte. Alltså. Jag syns det är mycket, mycket, mycket kedligt nummer. Jag syns hon är fantastiskt dejlig och fantastiskt söt. Och när det så är sagt så keder jag mig hela vägen igenom. Det är lite sån liksom när Norge spelar fotboll. Alla 11 man nede på egen banehalvdel. Det är sån. Och jag vill önska held och lycka med det. Det ska du vide. Och vi ska nog passa på er och ge er poäng och vara söta och rara. Men lige nu är det kun till 2 poäng. Men held och lycka. Mm. Hej det. Ja, det är Oh, jag är lite enig med dig, Mats. Men detta är en fantastisk stämme. Kristine i Aten. Låt mig se genom kamera att du liker det du håller på med. Då vill det bli en 4, men akkurat nu så är det inte mer än 3. Kom igen. Mm. Thomas, jag ser något i Kristins blick som ni tydligen inte ser. Jag är helt såld på det här. Jag tycker det här är väldigt sensuellt och lockande och tilldragande. En full 5 från mig. Det här är Norges bästa bidrag sedan 1996 när Bettan Andreasen sjöng i evighet. 5 poäng. Jostein. Du världen. Nej, alltså, jag har ju inte något annat val för jag är väldigt glad i mitt norska statsborgerskap så jag ger 5 poäng. Ja, det där gick ju ganska bra för Norge.